Jag gillar att det står när du har tabbat och inte. Ja, man ser det. Alltså. Well, now they're all minced meat. Det är fucking bra flyg och köttdelar. Jockey på dig. Oh, jävla ändå bara. Jaha. Oh, the team wiper, he's here! I'm not gonna leave this spot. Coach has got me. Coach. Coach got me. Doesn't never forgets. Doesn't do shit. Oh my god. Hello, coach all my. Reloading. Don't shoot me. Jag tar mycket bullets av dig i ryggen alltså. Det är fan eller? Hä? Du tog bara en. Tyst. It doesn't count if it's one. Så är du nu rädd jag dig? Ja, det säger du ingenting om va? The fuck? Get him! Nej! He's getting away! Smoker. What? Ja, han har supplies! Ah. Yes! Oh, you can't! Enjoy the dunes I made. Be safe. You serious? Store. Enjoy the doors I made. Jaha. Men vad fan, folk skriver i L eller fucking... Eller finns det ett ord som är dun så jag har missat något? Är det där ett fucking... Ser det ut som ett D eller ser det ut som ett fucking penis? Jag kan inte se ett skit för du sköt en bullet. Nej, över det. Got him! Kan inte läsa om jag skjuter sönder det. Can't convict me if there's no evidence. Fuck. Come get me. Jaha. Hoppar han ner eller? Kan du komma så jävla bakifrån nu? Okej. Okej. Well, trapporna gick sönder. What? Yeah, jag gick igenom. Okej. Adrenaline shot here. Good idea. Hey man. Vad är du någonstans? Där framme som vi letar efter Liru och blir poundad av en Shardy. Jag är garanterat död. Ni kommer aldrig hit. Så rip mig. No! I'm shooting! 20 HP. 5 HP. Blir coach interruptad nu så dör jag. Oh, I cannot believe it. I got you, my dude. Herre jävlar. Okej. All right, stop squirming. Ja men vad fan? Really? Alltså det är helt sjukt, mannen. Spitta utanför. Jag bara går. Hallå, eller? Leaving you, but you gotta get up. Yeah, this is such a hero. Get out of the goo! I feel like
Hej, vill du se ett swamp dive eller? Ta det igen. Swamp dive. Det var fucking grej. Oh shit. Du hade grönt hafen hade. Good shot. None of that shit, Charger, fuck. Wave. Oh, fucking hell. Don't worry. Don't be lost. Okay, huh? Oh. Jag har molotov här, för jag hade inte kunnat hantera det annars. Fuck. Så ser jag om jag kan överleva. Jag tror inte det. Jag är där jag biljade dig. Jävlar vad skada du tar! Ja, det är två infekter. Can you make it? Jag har två HP. Oh my god! Holy shit! I'm gonna use this pill on myself this time. Ja, do it, för fan, herre jävla. Det här är två retards som inte fattade att det var killing time. Ah, hur kunde jag missa? Oj, igen, alltså. Hallå. Det blir lite rusty då nu. Rusty var det, ja. Gå inte fram när jag siktar då. Jag trodde det var klar med att skjuta. Nej, ja, men jag skjuter mig inte då. Men med det nu som är rusty. Jag vill bara skjuta på andra en gång nu. Det är inte som det ser ut. Lite konstigt att bilarmet inte har gått. Kan inte larma den gången. Eller så är det hardcore att man inte kan trigga den på sånt av. Kanske. Reloading. Ja, jag blir smokad här också. Ja, Louis räddade mig. Ja, nice. Jag bara tar charger. Var är du? Jag är en trappa ner. Okej. What the fuck? Okay. What the fuck hände där? Vad i helvete? Hur fan kom du hit? Okej. Du bara fucking tepa. Vad fan hände där? Ja, så här tar lite el. Nej, inget. Ja, jag får lära rädda mig själv då. Hej! Vad står det? Står det Icebox Saved Icebox? Eller? Ja, det står det. Ja, det är Witchen. Ja, men då ska jag bara ta lite ammo och vänta lite klart. Alltså, du är ju galen i huvudet. Alltså, Louis! Vad fan! Jag står och hylar sig på Witchen också. På Witchen. Är ni dumma i huvudet eller? Oh my god! Och så springer den iväg! Vad är det för fel på detta spelet, Arie? Jag vet inte fan vet jag. Vad fan! Alltså jag healar framför henne som en jävla idiot. Ja, alltså de borde vara döda två gånger om där. Här Marcus, det finns sådana här skjutdörrar här båda. Åh, en gas canister här också så vi kan tända eld på huset. Okej. Åh, fy fan vad skadade jag hade tagit. Nej då. Fy fan vad skadade jag hade tagit din pungrotta. Alltså, vi kan ju klara det fortfarande. Ja! Ja, kommer kör du.
Ja! Ja! Och där dog Lewis. Oh my god, nu dog Lewis! Han har fortfarande sitt fucking medkit också! Oh my... Ramlar du ner? Oh my god. Ja, kolla här inne bara. Ja, tack. Oh, yes, Marcus. Kom hit Marcus, kom. Kom, kom till det här rummet. Marcus, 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 kom. Marcus, kom. Fattar du? Jag är pansexuell! Och så lämnar du mig bara. Marcus, kom tillbaka. Kom igen, det var bra. Don't talk to me ever again. Aj! Det är en charge som slår mig. Reloading. Det är bra hugget, det är bra. Det är bra. Jag är på hugget idag. Aj, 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 aj! Jag höll på att fan hugga dig. Tror du var zombie. Baseball. Bat. Okej, okay. Åtta alltså, ta det lugnt. De gillar inte den här custom-bilen alltså. Ja, han tog inte hörnet. Ja, vänta, jag tar den. Ja, men vad fan? Oh my god! Du borde alltså använda det medkitet nu alltså. Ja, vad fan gör det. Kan det vara? Jävlar, här vill man inte ramla ner. Don't you dare. Seriously, look, I'll pay anyone. Swamp die. Is that right? Ja, medkit. En till medkit. Marcus. Ta den. What the fuck, jag kan inte ta putten. Du har redan ett. Right. Let's go, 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 go. Make a run for it. Och så borde vi typ spränga den här eller något. Ska jag? Eller bara, nej, bara spring. Fan. Det är en witch på trappan! Hur fan ska vi komma igenom den där? Bara spring, bara spring. Shoot the witch, shoot the witch, shoot the witch. What are you doing? Shoot her! Easy! Ah! Det var så jävla easy. Holy shit, that was so fucking close. Det är insight ändå. Hela bron alltså. Wow, jag shovade den men den åkte ingenstans. Åh jävlar, vilken sight det är! Alla badbär den blir liksom. Försöker tunna ut det om vi kan. Use your first aid kit, Lewis. Jag hoppar ner, jag hoppar ner. Det är nog en dålig idé. Det är en ganska dålig idé, ja. De går inte fram ändå. Okej, okay. Ja. Jag håller dem här då. Boomer. Jag kan inte göra det. Okej, okay, han pukade coach när man var nere. Fuck it, let's just go. Vart ska vi? Jag vet inte, men kolla vad de nu heter. Ja, vilken spelare den är. Vet du vad de heter? Ja, fan, det är någonting för gamla pensionärer. Ja, det finns för dig då, you know. Jag har fan inte sagt någonting, din pungrad. Coach? No. Oh yes, jag har ett joke här sen. Jag behöver heala också. Gamlingar healar ju inte. Han dör ju bara. Jaha, tack så mycket. Men jag kallar dig inte gammal, jag tycker inte du är gammal. Nej, det är lugnt alltså. Men kolla nu när jag healar. Hej, kom och kolla. Asså! Daniel! Tjej, jag är gammal. Jag sitter i en rullstol. I have osteoporosis. Ja, kör du sedan.
Ja men vad fan Marcus, ge mig inte pills då. Jag vill. Ja nu får du vänta. Nej! Skyll dig själv. Skjuter du mig? Varför skjuter du mig? Ska du säga? Jag sköt charden kungen åt dig i ansiktet. Nice. Jag sköt charden. Inte det här. Smoker. Jag vet inte vart du är någonstans. Alice, fucking hjälp. Alice, skjut då för fan. Hi, how are you? Alice bara står där. Jaha. Och så blir jag stoppad av kameran. Ja, det är bra. Det är jag med mig då, hon kan inte fatta. Hon är fastnat. Ja, hon är fast i dörren. Ja, jag ska inte. I will just stand here then. Ja, gör det. Alltså, för dörren går ju sönder. De kan ju sönder dörren, men hon kan inte. Jag stängde dem då. Ja, hon är så jävla tank då. En dörren? Ja, yeah. Yeah, let's go. Oj, oh, jag kan inte bassa. Sätt dig på den så gör death screen. Everyone ready? Yeah, yeah. Watch it, help! Vad fan är den? Get him the hell off me! I'm covered in vomit again. This is nasty shit. Are you? This is nasty shit. Yes. Det hittar du utrassade jag. Damn it! Be careful! What did you just do? Have you lost your mind? Okay. You're gonna hold out for it. Sorry! Wave. Åh, jag kastar eld. Gör så. Jag är här vid datorerna så det är lugnt, jag har brandvägg. Asså, fuck. Det vill säga danger zone. Så, då undviker vi dem då. Ja, vi kanske ska faktiskt läsa den här kartan. Det hade varit nice eftersom det ändå är realism om vi inte ser skit så... Yeah. Så om vi fucking är där så ska vi ju... Ja. Okidok. Då hämtar ammo. Lever den här snubben? Hans guts är ute och han har ingen arm. Ja. Yeah. Fan, dedication där. He really wants that zombie promotion. Att han hade mage till. Weapons here. Weapons here. Reloading. De fastnar i träden där borta, kolla på dem. De försöker komma till Louis, det är därför. Oh.
True. Frank. Don't shoot teammates, han tepar rakt ner när jag skjuter. Daniel, skjut inte teammates, vad gör du? Hur kan jag bli träffad? Man tycker att om man fucking lagt ner 250 timmar i spel borde fucking lära sig, men... It's time to do. Okej! Okay. Jag springer, jag pillar för att komma snabbare. Total bullshit. Seriously? No. Jaha. What the fuck? Och det kommer en där. Och det kommer en där. Och det kommer en där. Och kommer en till. Kommer en till. Och det kommer en till. Ja, det kommer en där. Och det kommer kom en till. Kommer en till. Kommer en till. Och det kommer en till. Ja. Ja, oh, jävlar du. Ja. Okej, 8 stycken mål här kanske. Ja, ja. då kör vi Marcus. Let's go. Okej. Okay. De är ju borta. Ska vi fokusera den här borta först då? Ja, visst, han flippar bil. Vi kör den. Reloading. Men gör någonting. Två bottar står bredvid mig. Skjuter inte en infekter. Alltså kommer det Jocke när du gör sådär ljud. Men vad fan! Jag spelar inte suger alltså. Jag hatar det. Om vi går förbi här någon gång igen. Ja, oh, där var han. He's jumping. He's trying. Så är man. Kan han inte passa upp hit eller? Han kan hoppa upp på världen. Kolla på den. Stackars pöjk, vad fan, han vill ju bara försöka. Det här är dum i huvudet, jag hatar honom. Det är klart som fan att han tog jättemycket fyr att lägga in det, alltså. Coach, kolla, du kollar lite för nära, coach. Fucking horus alltså. Ja, de har verkligen haft med varenda shop i Taiwan nu, whatever det nu heter. Här är horor! Jävlar vad de springer. Jag tar din hög. Peter. Night stick here. Well, de sa att de har en impossible vent för att det var armored zombies i den. Men min chainsaw counter i det, eller vad? Åh, helvete! Wow. Wow! Du måste komma in i det här rummet, wow! jag trodde den alla witches var ute alltså, what the fuck, jag triggar nästan. Ja, det är värt att trigga den, eller komma hit i alla fall, du får rusha förbi henne, du kan gå in bakom. Har ni arg på dig? Ja, jag gick förbi, du måste komma hit alltså. This is, ja, your, this is your room. Well, all right. Nice. Watch out, that witch is getting... Oh shit! Oh damn, oh hell yeah! Awesome. Kolla på bädden, har du en penis? Alltså... Det här är en easter egg, det vet du va? Fuck sake. Healing. Då passar ju den här perfekt. Stand still. Yeah, true. Vi är rökta när han kommer in dock. I need this. Yeah, gonna need that. Ja, gick hyfsat bra. Nu är det blod på då! Oh, come on, it's all ruined now! Get your asses over here and help me. Nice. Nice job. That was surprisingly good. That worked. Wow. Okay.
vi är döda. Vi är fan döda alltså. Jag springer ut. Du får defibba mig. Det är en boom bakom dig. Jag blev mördad. Jag blev mördad av en hora. Ja, yeah, men det är tredje personen bajs för att sikta för det. Oh. Det var en lucky bounce på den alltså. Den gick i tre väggar. Fucking såg ut som att Marcus är på väg dit. Nu jävlar fucking eat shit. Ja, när du säger så måste jag ju behålla det så jag kan visa dig för fucking Shadowplay att det inte var så. Du får stå på den här sidan hålet för att de inte ser. Jaha. Han kastar sten, tack och lov. Smoke I am sure. Hunter och Smoker fick jag på båda samma fucking bullet. Jag kör fucking labyrint med den här tanken alltså. Allvarligt talat, sluta nu. Han fuckar visst posten av. Du får ut ett par skott och se om den dör. Coach! We don't have time for this, get up! Han är på nedervåningen. Ja, yeah, han hoppade ner. Åh, Gumba stomp på honom! Ingen har jag spelat. Fuck you. Alltså till Witchen och inte till dig. Jävlar. Men fuck you Daniel, du gav mig fyrt. Jag är inte fan arg alltså. Eller retort, sorry. Ja, poppa henne nu. Åh, oh, visst det. Oh. Om hon klättrar upp lite bara, nej för fan vad kul det går. Ja, då är det karma fullt ut. Ja, kolla. Jag är ju Batman. Ja, oh, please don't talk to me ever again. Otur. Hur fan ska en Shardy någonsin kunna ta oss? Kan inte hoppa upp hit, vad fan? Nej, hoppar du ner så kan du typ... Ja, well, hej då! What the fuck? Hela vägen, vet du vad? Mitt under ingenstans, han var en coach jävla laga röst. Du hör att en boomer hoppar inte fram alltså, va? Det är iskika, men vad fan? Ja, det är sant. Easy och easy, ja. Kan vi sluta prata om din mamma hela tiden? Åh! Åh, sitt nu, Magnus. Nej, det är målt att höra. Jag ska bara fungera på coach nu. Undrar det henne? Unlucky. Coach. Nej, alltså gick den där ute. Nej, ta den här tunnan, jag vill inte ha den. Okej. No damage. Fucking bugspel alltså. Jag fortfarande klarar lite damage. Det här är ju inte snälla. Nej, så klarar vi inte damage längre. Då har jag fuskat. Fuck you. Det blir jättelångsamt. Cover me for a second. Stanna med hula. Dö. Oj. Oj, du hinner. Oj. Du hinner. Oj. Coach, hila med din feta nöd. Kasta. Fire the hole. Alltså. Nej, han kastade en curse. Oh. Nej. Fuck you. Vad fan var ni snälla mot varandra?
Vad ser en fight? Nej. Där bara står där. Nej, nej, nej. Oh, thank fuck. Men nej, okej, okay, starta om, please. A fucking coach bara whoosh. Det jävlar. Jag blev så jävla fotboll. Åh oh, jävlar ja, okej. Okay. Man kan inte täta dem. Nej, marken står inte still för dem. Ja, jag var... De bouncear väldigt roligt. Jävlar! Don't be rave! Hoppade hot dogs alltså. When the beat is just too good alltså. Alltså. Oh, pausa. Ja, exakt. Nu öppnar sig golvet säkert. Jo. Fan här. Who wants to jump first? Come on, let's go. Oh, jävlar. Det måste spränga den. Tror du? Ja, hej då, coach. Well, I guess. Spränga vägen, ja. Jag ska försöka. Oh, the fuck! Jävlar vilket dropp. Akta tunnor och skit. I, that's good shit, I like that. Oh. Oh my. That's good shit. Nej, tack. Hejdå. Ah, what kind of feeling?